Ja, hejsan mina damer och herrar. En liten rapport ifrån vårat kära fädernesland. Ja, ni ser ju här va, lite blått och gult ska det vara. Men det var inte det. Det var inte det jag skulle ha sagt. Det är så här, nämligen. Jag hörde på skräpradion i morse hur det var med att alldeles, jag har kommit in ännu fler papperslösa till Sveriges land. Någonting som jag tycker att är bedrövligt. Och en fråga som jag ställer mig, som jag har sagt många gånger förut. Hur i fridens kan man komma som papperslös in till ett annat land? När jag åker utomlands, eller när vi åker utomlands, då krävs det ju pass och ID-handlingar och allt möjligt. Och till och med nu att du ska ha sån här coronapass, eller vad fasken ni vill kalla det för. Och de visserligen så talar de om att det här blir väldigt kostsamt för sjukvården. Det tär på sjukvården när det kommer ännu mer papperslösa hit. Nej, jag förespråkar en spikrak återvandring till de länder de kommer ifrån. Alltså, ni vet ju mycket väl, ni som är pålästa och ni som är ute och har varit rest världen runt och är van att resa, att det första man får ta upp och visa en tullare, det är ju passet. Har du inget pass som svensk och åker till ett annat land, så kommer du ju inte in där. Det är ju helt naturligt. Ska det vara så jävla svårt? Och då, vad är det för människor som sitter i regeringen och ska försöka göra någonting? De gör bara saker för svenska folket och folket för övrigt som, alltså, de fördärvar för folket här. Det är ju inte klokt. Inga regler allt, bara för oss. Då är det regler när vi åker utomlands. Och vi kostar inte det landet vi åker till någonting. Om inte det skulle hända något fruktansvärt då, som inte vi mäktar med själva. Men då har vi försäkringar som betalar det. Inte landet som dit vi kommer som betalar det, utan vi betalar det via våran försäkring. Så är det. Och så sen har det ju varit nu igen både en massa skottlossningar, bilbränder och allt möjligt. Och den här odugliga regeringen gör ingenting åt saken. Det är något fruktansvärt. Ja, jag tog en liten paus här nu eftersom man är på väg upp till Örebro. En kort visit igen. Som väl är så har jag goda grannar som ser till hemmet. Ja, ni kanske hör den vilda trafiken i bakgrunden. Ja, jag reflekterar väldigt kraftigt åt det här missstyret som sker med i Sveriges land. Det är något fruktansvärt. Men det måste in andra förmågor som kan klara av situationen mycket bättre än den här odugliga regeringen som vi har här. Som inte bryr sig om folket en endaste dugg. Jag ska bara visa en liten miljö här. Nu ser ni inte mig och det är bra att slippa det. Det är toaletten. Och så här ser det ut här omkring.
Ja. Det är en fin rastplats i alla fall. Det är ingenting att klaga på. Rent och fint. Det var bara en liten hälsning från mig på väg upp till Örebro. Vad jag tycker om min bild utav Sverige. Okej. Ha det bra. Trevlig helg. Hej då. Och så glöm inte... Just det. Mm.